Shadow, eller Shadow, som det här Tower Defense-spelet som dykt upp på Steam nu ganska nyligen alltså heter, är vad jag skulle vilja kalla frukten utav vad den här Tower Defense-genren, den gratisspelsgenren om man nu så skulle vilja säga på nätet, har fött fram. Alla kanske inte är så bekanta med Tower Defense som vad jag är vid det här laget. Jag tycker ju faktiskt att det är en ganska charmig spelgenre. Ganska snabbt spelsätt, det handlar om optimering, det handlar om att i princip slappspela men alltså ta beslut och sedan se om det beslut man har tagit ja, resulterar i bra, i en bra utgång. Varav själva utmaningen oftast ligger i att bygga på ett bra sätt, placera ut torn, varav namnet Tower Defense. Shadow erbjuder ju, eller måste som jag tycker, erbjuda någonting lite extra då, eftersom det faktiskt finns en spelgenre som erbjuds gratis via nätet och i princip alla applikationer du skulle kunna och hårdvara du skulle kunna tänka dig. Så man gör det här både ja och nej. Tittar vi på grafiken så är det en unik twist. Shadow erbjuder någonting som jag inte sett så jättemycket tidigare, nämligen en ganska tvådelad grafik, en väldigt verklig grafik på vissa saker och en väldigt overklig grafik som jag kommer komma in på lite mer i detalj när det kommer till storyn. Men den här kontrasten är väldigt intressant i sig och ger en extra charm till spelet som jag uppskattar och som jag tror kan ge någonting utöver det vanliga när man spelar spelet. Storymässigt handlar ju då Shadow om en pojke som han håller på att glömma bort saker och ting. Och någonting har ju hänt som man då ska ta reda på, där spelet utspelar sig dels i de här Tower Defense-liknande momenten där man slåss mot bortglömdheten med hjälp av verktyg så att säga. Man ska skydda sitt ljus för att skydda sitt minne och sen kunna då utnyttja det här minnet för att få storyn. Och sen så väljer man olika kartor och man spelar ett management mode där man kan uppgradera sina enheter inför fighter och har större utsträckning samt även magi att ha tillhanda när man gör de här olika uppdragen. Så den här storyn twistar ut i att ta reda på vad det är som har hänt och ja, lösa mysteriumet. Och det gör man ju då i små etapper utav Tower Defense. Och det känns som att man väver in det på ett väldigt smart sätt. Det går ihop på ett bra sätt tillsammans. Och det ger en väldigt bra ursäkt utöver det vanliga att spela spelet istället för ja, många av gratisvarianterna som då mest handlar ju om själva core gameplayet så att säga. Och här kommer ju också grafiken in därför att det som jag nämnde med två kontrasterna var att det gulliga lite samtidigt mörka i sig är en kontrast. Men den biten finns i hans fantasi och storyn i sig, den handritade, känns betydligt mer verklig. Och storyn presenteras och berättas på ett gulligt sätt, precis som i hans minne. Men det handlar ju om någonting som känns lite creepy. Liksom det här, ligger någonting under ytan där och det representeras på ett mycket vuxet sätt. Så spelet är väldigt svårt att sätta fingret på hur seriöst och allvarligt det egentligen är. Men det känns tyngre, men det lättas upp av den här kontrasten. Vilket jag tycker är ett mycket smart sätt att göra det på. Bossfighter ger någonting alldeles extra och det finns också olika spelmoment, det vill säga Tower Defense-moment där reglerna tweakas en aning. Inte minst då via Tower Defense-bossarna som jag i alla fall inte har sett tidigare, men man skulle väl också kunna säga att det egentligen alltid handlar om just samma core gameplay, även om varianterna är olika. Och det uppmuntrar ju dock till att tänka lite annorlunda, men man måste fortfarande köra samma grund så att säga. Spelet är ganska tunt och det är ju också väldigt få liksom val man tar som inte är just centrerade kring management-delen och ja, Tower Defense-delen då, att maximera sin poängskörd eller vad man säger, eller klara uppdragen som det då är i det här fallet. Och om jag ska hitta en stark nackdel så tycker jag väl att
ljuden som presenteras är lite... Det är svårt att sätta ett finger på om jag tycker de är bra eller dåliga. Därför att de passar väldigt bra in, men de är också väldigt, väldigt intetsägande och stereotypiska. Och de väver tillsammans med det här gulliga konceptet ganska bra. Och adderar någonting till det creepiga tematiska. Så det gör man på ett bra sätt, men det känns samtidigt som att det är ingenting som inte är generiskt och stereotypiskt. Och därför kan jag också tycka att det känns lite oinspirerat och tråkigt på den här fronten. Gameplaymässigt, när man försöker också göra ett sånt här spel och ta betalt för det och släppa det som en nyhet, då tycker jag inte att man faktiskt kan säga att man har gjort någonting nytt, eftersom om man då tittar på spelmomenten bit för bit och vad det är man faktiskt gör, så hittar man inte egentligen någonting som är nytt. Det finns inga nya verktyg, det finns ingenting här som vi inte har använt förut i gameplayet. Men med den unika storyn, med den här känslan och grafiken, då tycker jag faktiskt att man får till någonting som är riktigt, riktigt bra. Och jag skulle vilja ge Shadow en 6 i betyg, men jag ger det inte en rekommendation om det inte är så att man känner att man har pengarna till övers. Det vill säga, överlag så är det inte prisvärt att faktiskt spela ett spel som faktiskt finns gratis tillhanda, om man inte är ett stort fan utav det här, eller att man dras till den här tematiken, mystiken och storyn som faktiskt existerar i Shadow, som inte existerar, kan man säga, i de andra spelen, och som är det unika med spelupplevelsen till skillnad från de andra. Men som sagt, priset väger upp, och jag är lite en sucker för den här speltypen. Jag tycker om sån här mekanik som handlar om att just optimera vid ett problem, och då blir det ju enkelt att man fattar tycke för det. Men prismässigt, nja, någonting vi har sett förut, ja, definitivt. Och då kan jag inte helt enkelt rekommendera spelet till alla. Men som sagt, har man de här 9 dollarna eller euros som det är nu på Steam, då tycker jag faktiskt att man kan motivera ett köp och spana in Shadow. Så en 6 till Shadow, och tills nästa gång, Undertaker out.